Ja, då är vi på berget mitt i Lysekil. Utsiktsplats helt enkelt. Majestätiska vyer mot havet och staden. Och den vackra kyrkan. Tyvärr är ju själva tornet avstängt, utsiktstornet. Men det är bra vyer ändå. Så förtjust i vacker utsikt kan man plocka nypon här uppe, och det är mycket nypon.